Jag och min kompis körde ju hit för att vi fick reda på att våra kompisar hade krockat. Och så körde vi hit och såg bilen. Och sen fick vi reda på att alla hade åkt till sjukhuset. Och då körde vi dit där. Och sen när vi precis var vid sjukhuset så fick vi reda på att vår vän hade gått bort. Vad tänkte du då? Jag bara började gråta för jag visste inte var jag skulle ta vägen. Vad kan du säga om din kompis som dog då? Hur kommer du minnas honom? Han var alltid glad, positiv, spred alltid glädje och hade ett hjärta av guld. Vad säger folk idag? Folk kan fortfarande inte fatta det. Alltså det är så overkligt. Det känns som att man ska vakna upp att han ska typ skriva ett sms bara jag lever och jag bara skojar med typ eller någonting sånt. För han var alltid den som skojade om verkligen allt. Och nu går ju alla tankar till de som överlever och är på sjukhus och allting. Och till familjen och allt. Ja,